Välkomna! Idag ska jag reagera på en artist som heter Rolly Modell med låten If Jesus Save She's My Type. Officiell musikvideo. Jag har inte hört artisten förut. Vi får se. Men har du hört Jesus sjunga? Nej. I alla fall, hans musik eller hans lilla låttext är intressant. Om Jesus räddar honom, tydligvis. Theo! Ja, det är Barkus lilla katt. Ingen kan stoppa honom. Nej, om Jesus räddar honom så är det typ tydligen, eller henne snarare. Så är det hans typ. Du sa alla att Jesus var en tjej, Marcus. Ja. Nej. Vi ska se om 1, 2 och 3. Det är så ni gör också i Kappogummi. Vad visar jag? Han är Jesus. Nej. Nej, okej. Han är sådär, vad kallas det? Präst. Ja. Eller låglunda, men lite annorlunda. Men inte annan, den annan klädstil och lite... Ja. Nej, präst måste inte se ut kläder samma, säger vi. Den prästen skulle gärna vilja betala. Jag tror inte det var en präst heller. Jag tror att någon som har föredragit typ pratar om... Ja, troligtvis ja. Men han är tydligen en riktig pjumper också. Och vet det här så att... Det är så man gör med präster. Eller? Nu kommer en hot girl som bara... Då vet jag vad som hände med dopet för dig när du kom. Så kommer jag helt tjej bara. Så Marcus gjorde sådär också. Nej. Bra. Jag kan i alla fall säga till syster att hon kommer aldrig glömma det här momentet. Och det är bra. Det här är musikvideo så jag tycker du verkligen måste göra. Faktiskt. Bra, du hoppar så mycket. Du säger att du inte är bög och då är det här perfekt för dig. Han har en ganska interesting voice än hej. Det är en very annorlunda sång. Lite ljusare sånt. Får du mycket om Mika såhär låt-aktigt såhär, eller hans röst? Nä, Mika. Mika, alltså vi är en artist som heter så. Ja, det är det man ska göra. Blir så mörkt när man tittar under. Säg inte så att du gjorde som din syster. Jag vet. Nej! Då skulle jag verkligen... Jag vet. Du tycker bara såhär... Jag tror Niklas kommer inte bli glad för dig, Marcus. Jag vet. Åh, hur fasen. Jag hoppas inte att de är syskon. Nej. Troligtvis inte. Inte för att se om jag kan dansa med sin syskon såhär. Nej. Men jag tror inte det. Ja. Troligtvis inte. Med tanke på att de ser inte likadan ut heller. Eller, måste inte se likadan ut, men typ. Från samma mamma som eller pappa. Nej. Men det måste det heller vara för det kan vara adopterat, så att ja. Det också, så att det måste inte se likadan ut. Nej. Måste inte se likadant som sina föräldrar, de leder en liknande utseende. Det är sånt här jag alltid ser på kyrkan där alla bara... Tycker jag. Någon gång åtminstone. Ja. Ha kul så här. Tycker jag. Speciellt om man har en avslutning. Då tycker jag man ska röra sig lite mer. Ja. Tycker jag. Ja. Inte stå stilla bara. Vad allvarligt när man sjunger en sommarlåt. Tycker inte jag. En sån lång förhållning ska vara glädjefull och dansfull. Inte just bara... Nej, det... Tycker inte jag. Nej. I avslutningen fall... I like his voice and I like his cinema and I think he's incredible artist. Intressant video. Ja. Intressant och
Det är det här skulle jag gärna se Marcus sjunga nästa låt. Så att, men om du lyssnar så gör en låt för Marcus Hansen som handlar om Jesus och kyrkan. Så blir det bra. Så att, ja, vad tycker du då Marcus? Jag tyckte låten var väldigt bra, både dansen och sen miljön, tyckte jag. Mm. Så, och sen hur man spelade in, det var väldigt fint också, hur man spelade in det här också. Så då, tummen upp! Ja, thumbs up! Mm. Kör!